Välkomna ska vara till meter häck i de yngre klasserna. Alltså ni som har startat sedan klockan 10 och springer fram 10:40. Vi har lyckats skapa ett utrymme i programmet där så vi kommer erbjuda tillfälle till extra lopp. Alltså extra lopp för alla häcklöpare från en pojkartåg till... I tät har vi 3 som har brutit sig loss. Det är Amanda Klein från Enmanna tillsammans med Tommy Nylander Leslie från Törringklubba som har tagit täten framför någon av Danderydskillarna. Tyvärr inte se vem av dem det var. Där bakom har bildats ett pärlband efter en lucka då. Det är Stocksund som har täten i det andra pärlbandet. 400 meter passeras på en 14 knappt. Det är Törringklubbas Tommy Nylander Leslie som har täten fortfarande framför Amanda Klein. Och Olof Silvander är det som ligger på 3:e plats. Och nu får då Tommy Nylander Leslie en liten lucka framför Amanda. Och då får också Olof Silvander förbi och försöker täcka igen där. På väg upp då mot 600 meter sprungna. På 4:e plats har vi... okänd löpare från Stocksund. Som då passerar Amanda Klein, men Amanda är fortfarande bra. 2 i damloppet är Klubbas Emily Svensson och hon följs några steg bakom av Elin Andersson från Hammarby. Och in på upploppet tittar sig lite bakom, men det är ingen fara. Tommy Nylander Leslie tar hem segern före Olof Silvander och det vi tror kan vara Jakob Björk. Vi första tjej på Elin Andersson och löparna kommer in här varmt efter.